Asfaltblommor. Vad betyder asfaltblommor? Som skräpet på gatan kanske. Rester av emballage, bortslängda kvitton. Vad är vitsen med att avbilda skräp? Ja, nu sa jag inte skräp, jag sa som skräp. Först väcks ens uppmärksamhet av någonting som ingenting är innan man vet vad man har sett. Sen efter ett ögonblick så blir man på det klara med det. Ja, det där är bara en dammtuss, men dessförinnan hade det kunnat vara precis vad som helst. Att likna någonting som ingenting är. Ja. Du får ursäkta mig, men jag begriper faktiskt inte. Erkänn att du inte har en aning om vad de här bilderna föreställer. Tvärtom. En aning är precis vad jag har.